Hej mina vänner och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa de nya krämprodukterna från Anastasia Beverly Hills. Jag beställde de här på lanseringsdagen. De kom häromdagen och ni kommer få den här videon imorgon när jag spelar in den här idag. Så jag är så himla taggad. De har alltså släppt en cream bronzer, ett highlighter stick och ett blush stick i massa olika färger. Och jag tänker att vi börjar med att applicera lite foundation. Sen ska vi prata om de här. Och jag kommer bara applicera lite snabbt här nu. Foundationen är från Anastasia Beverly Hills också. Det här är en av mina absoluta favoritsminkprodukter genom tiderna. Det här är deras Luminous Foundation, min absoluta favorit lystergivande foundation. Super, super, super återfuktande och super, super härlig. Så jag applicerade den i ansiktet. Jag har två stycken färger just nu, det är 160C och 131. Och jag blandar ungefär 50-50 och applicerar med en beauty blender all over my face. Och sen ska vi hoppa direkt in i de här härliga krämprodukterna. Kan inte smälta hur fin Anastasias Luminous Foundation är. Det är verkligen en av mina absolut mest använda sminkprodukter of all time. I really love it. It's really good. Vi ska börja med den här. Det här är alltså bronsen då och den är, jag valde den för en Sunkiss. Det var den, om jag inte missminner mig, den näst ljusaste. Och jag hoppas att den ska vara bra. Oh, det ser ut som att det skulle kunna vara bra. Okej, jag har swatchat lite bronzers då. Den första här uppe är då Anastasia i Sunkiss som vi har testat idag. Som ni ser är den ganska mycket ljusare än resten vad jag brukar använda. Och det är helt enkelt för att de flesta creambronzer brukar vara lite för mörka. Men den här är superfin, färg för mig. Sedan har ni Baked Milk Bronzer. Det här är ju deras stick som jag använder otroligt ofta och som jag absolut älskar. Lika krämig men mycket, mycket mer pigmenterad. Sen har vi Tantoren ifrån Huda Beauty. Jag har den i Fair. Och Fair är betydligt mörkare och mer neutral i undertonen. Men det är också en Tantor, så det ska vara lite som en hybrid mellan bronzer och contour. Och den är mycket, mycket mer oljebaserad. Den smiter på mycket, mycket smidigare. Det är bra och dåligt beroende på vad man gillar. Och sen längst ut så har ni Fenty Beautys krämbronser i Macchiato 03. Den är mörkare som ni ser, men betydligt mindre pigmenterad. Jag fick bygga upp den ganska mycket mer än vad jag fått göra med de andra. Så det är de fyra bronserna ni kan jämföra lite grann med. Alltså förpackningen, den har en logga som är på utsidan, den är inte bara tryckt utan den är liksom hård, lite såhär soft matt. Så snygg, åh, kolla. Är det här ett, gud vad fin. Okej, den här kommer, färgen ser magnifik ut. Jag tror att jag tar den här, det här är Hiccups Face Shaper 403. Oh, it's so creamy. Låt oss, gud jag är rädd nu, jag tar på hela penseln. Hoppas att färgen är bra. Yes, färgen är perfekt, kolla. Det här är en bronzer så den ska absolut vara varm. Men den är inte alldeles så mörk, ser ni det? Det här är perfekt. Kolla vilken färg. Okej, jag var lite orolig. Grejen med färgvalen på de här Anastasia bronzers är, de ser bra ut väldigt ljust och de ser bra ut väldigt, väldigt mörkt, vilket är ovanligt. Sen är det ett väldigt stort hopp i mitten. Men det kan också bara vara bilderna. Den här ser perfekt ut för mig. Oh, I love a good cream bronzer. Jag kommer att applicera den här och sen så kommer jag gå över med en beauty blender. Och det är ju onekligen varmt idag. Även om det inte är lika varmt som det har varit den här veckan. Du vet, vi har haft 30 grader varmt här, mer än 30 grader. Men allt smälter förhoppningsvis inte bort idag, jag kan hoppas det. Nu tar jag min lilla beauty blender och bländar ut den här ordentligt. Men alltså, färgen är, ta med satan, jag säger det nu. Jag tror att det här kan vara den bästa färgen på en cream bronzer som jag äger. Om alla är så här väl bländade. Alltså gud, kolla mitt face just nu. Jag måste titta närmare. Otroligt lätt att applicera. Otroligt lätt att blända. Alltså det här har ju inte tagit någon effort. Jag undrar vad den huvudsakliga krämstrukturen den här är. Vi ska se, en del är ju rätt mer. Nej men den här verkar vara hälften silikon, hälften vax. Spännande, undrar om den här torkar ner väldigt mycket. En del har typ en mer oljig bas och då torkar de oftast inte ner, men det skulle jag gissa att den här gör. Men alltså färgen är ju helt fantastiskt fin och alltså den är så lättbländad. Jag ska ta lite lite här under min haka och lite mer på näsan så att det ser ut som att jag har varit i solen den här sommaren. Det var 31 grader varmt och jag har
suttit inne och spelat dataspel. Jag har ju inte kunnat jobba denna vecka för att det har varit så varmt, men alltså herregud. Okej. Låt oss bara säga att det här var inte alls dumt. I inspelande stund, och det borde vara så även imorgon när den här videon kommer, Anastasia Beverly Hills produkter finns på Beauty Bay och där har de 20% just nu med en kod. Jag ska kolla vad det är. Jag kommer länka all den informationen i beskrivningen, men den här bronsen, it's gonna be a new favorite. Alltså, jag vet att jag är en så jävla bias när det kommer till Anastasia, för jag älskar Anastasia Beverly Hills, men alltså det här är så fint. Den här är så, så fin. Jag har ju då också köpt två stycken andra stick. Det här är ju, vi börjar med blush-sticket. Jag har köpt deras blush-stick i färgen Latte, som ska vara en ganska så här rosa-brun ton. Vi ska se här. Ooh. Okej, då har jag swatchat lite rouge. Och här längst ut då är Latte från Anastasia Beverly Hills. Ingen av de här är speciellt då skillnad. De går på ganska fint, ganska enkelt och väldigt pigmenterat allihopa. Milk-sticket som jag ska prata om är lite mindre pigmenterat. Men vi har i alla fall Latte från Anastasia Beverly Hills. Sedan har vi Yacht Life som är från Fenty Beauty Sticks. Sedan har vi Beach Baby från Nude Sticks. Vi har Perk ifrån Milk som då är betydligt mindre pigmenterat om man föredrar det. Och sedan är det Fruit Punch ifrån Makeup Mecca. Deras, vad heter det, stick då. Så här ser de olika ut. Jag skulle säga att alla är ungefär lika, samma typ av krämighet. Men jag tror ändå att Anastasia skulle torka ner bäst utav de här. Så jättefina, är väldigt olika allihopa. Och de här sticken kommer med en liten pensel på sidan, eller baksidan. Så jag kommer att applicera. Perfekt färg. I love it. Och sen vänder jag på den här. Jag är inte världens biggest fan av såna här typer av applikation. Oh. Okej, jag kan säga det att de här sticken kommer då också funka för någon som är, samma sak med bronsen, jag gissar ju lite nu givetvis, för någon som är mer oljig också. För att de är inte superslippiga och de är inte heller, oj oj oj, de är, nu går jag över med blenden bara. De är inte superslippiga utan de känns som att de kommer torka ner. Okej, det här var en så fin färg. Jag älskar ett rouge som är tydligt men som bländar ut till ingenting. Jag testar med den här sidan också. Den här lilla penseln verkar inte heller alltså lyfta basen under. Jag gillar ju verkligen en svamp dock. Det är ju en svamp hår. Det är bara så. Jag ska ta lite till på svampen uppe på den här. Okej. Det här kommer vara den finaste basen jag har haft i år. Holy smokes. Kolla bara. Ni ska få en närbild sen så ni får se exakt hur det ser ut. Det här rouget var superfint. Superlätt bländat. Och den hette ju som sagt Latte. Gud, nu börjar svettet rinna hörni. It's fine. It's fine. Alltså verkligen magnifik, fan också. Jag ska köpa fler färger, det kan jag säga rakt upp och ner nu. Verkligen en helt fantastiskt fin färg. Och jag måste också säga att jag föredrar såna här typer utav krämblush som känns lite mer matta på huden. För de kan bli väldigt, väldigt oljiga fort. Antingen gillar jag krämen som helt torkar ner, typ Glossier Cloud Paint eller skitsamma, men det här är väldigt lik i formula tycker jag med Milk Makeups stick som är några av mina absoluta favoriter, så det känns ju väldigt, väldigt lovande. Men vi hoppar väl över till highlighter sticken då, och det här är Dripping in Gold, och jag hoppas att den här inte är för mörk. Jag tror att konceptet är, oh, jag tror det kommer bli bra. Konceptet är samma, det är en liten pensel. Sen har vi då lite highlighters. Först har du då Dripping in Gold från Anastasia Beverly Hills. Sen har du Kajas nya såna här små stick i Pearl. Du har Milk Makeups highlighter stick i Lit. Och sen tog jag också en flytande highlighter ifrån Beauty Act i färgen Pearl. Så där ser ni lite skillnaden. Jag skulle säga att alla ser ungefär lika skimriga ut, lika glittriga liksom. Alla har samma typ av fina finish. Och den är ju givetvis mer flytande då, men ja, superfina. Ser väldigt lika ut på huden i formulamässigt. Men väldigt annorlunda i färg givetvis. Jag gör väl så här, för det här är ändå, det här är liksom the truth om det här lyfter allting. Oj, vilken fin färg. Ganska glittrig kan jag säga. Jag gillar inte penseln med den. Men it's fine, jag har alltid beautyblenden. Den är ganska glittrig, inte jätte
jätteglittrig. Men ganska glittrig. Den klarar absolut av att strykas på och bländas ut. Jag gillar bara inte den hårda penseln när jag redan har lagt lager på lager liksom. Men jag gör samma sak igen så att ni ser färgen ordentligt. Superfin färg. Något mörkare än vad jag vanligtvis hade valt. Men det betyder inte att det är något fel med det. Men det kan ju vara värt att tänka om ni tänker titta färgvalet. Jag tar också lite direkt på beautyblendern. Och i mitten utav mitt ansikte. Det behövs ju inte nu när det är så varmt kanske, men alltså kolla. Jag kan säga direkt, rouget är en 10 av 10 vinnare direkt. Bronsen också, holy shit. Highlighten är, jag tror att ni kommer se nu när vi zoomar in, ganska glittrig. Det måste jag ändå säga. Och det är inte någonting negativt, men jag tror att många, speciellt när vi pratar krämprodukter, inte vill ha den typen av glitter i basen. Men ni ska få se hur den ser ut lite närmare. Nu har jag ju då inget puder, ingenting, utan det är det, de fyra produkterna som vi pratar om, foundation och så de tre krämprodukterna uppe på. Alltså min bas, holy shit. Det här bronsen kan vara det finaste jag haft på mitt ansikte. Jag har aldrig varit med om maken. Jag testade också blända ut lite på handen nyss. Jag fick på en klump på handen. Så himla fint. Allting ser så fint. Om ni undrar vad jag har på ögonen idag förresten, så har jag Linda Maries palett. Jag vet inte vad jag lagt den nu. Linda Maries palett med Gloss Gods. Och en av Gloss Gods sån här powerliners. Men alltså. Holy moly. Vad tycker ni då? Tycker ni om den här finishen? Det känns helt fantastiskt bra faktiskt. Så himla fint. Som sagt, mitt enda complaint, eller det enda jag kan tänka på att folk skulle gnälla på, det är att highlighten är lite glittrig. Det behöver inte heller vara alla färger som är såna, utan att Dripping in Gold var det. Men jag tänker så här, jag gör bara klart ögonen supersnabbt och lite läppprodukt och så. Och sen så pratar vi om produkterna i sin helhet, även om jag tror att ni har liksom uppfattat ganska bra vad jag tycker om dem. Så! Nu är jag färdig med sminket och jag gjorde egentligen ingenting mer än gjorde klart ögonen och gjorde en liten läppeluring. Och om ni undrar vad jag har på läppen, så tog jag en läpppenna ifrån MAC, det är Boldly Bare. Och sen la jag den här lipglosset i Caramel, nej förlåt, Nougat ifrån Rebecca Stella, som är jättetrevlig. Jag älskar den. Så det har jag haft på my lips today. Jag tog också lite mist. Lite glow mist, eller All Nighter Glow från Urban Decay, som är sjukt bra. Bara eftersom jag inte sätter krämprodukterna någonting och jag ska ha det här på mig några timmar till, tänkte jag. Så att det sitter lite mer på plats liksom. Men alltså, de här krämprodukterna är jättefina. Jag tror att krämbronsen kommer bli så bra. Jag älskar den här förpackningen. Det är ingen onödig bulkig förpackning. Den är snygg. Jag ser precis hur mycket det är kvar. Jag gillar den här jättemycket förpackningen. Jag är inte världens biggest fan av den här lilla penseln på båda. Inte för att den kanske, vad ska man säga, jag tycker bara att det är så här, hade den inte kunnat, de här är dyra, så hade den inte kunnat få ner, jag vet inte, 5 kronor, 10 kronor, 20 kronor, whatever, i förpackningskostnad liksom, för att ni tog bort den här, för det är, I don't think nobody's gonna care. Krämprodukter är ju väldigt tacksamt, du kan använda både fingrarna och svamp etc. och så. Rouget, bronsen, stora vinnarna. Highlighten kommer jag definitivt att använda, för jag har inget problem med glitterdelen, men jag tror att det är den delen som många kommer att gnälla på, eller vad man ska säga, att den är ganska glittrig. Med det sagt så är en del av beauty-communityt besatt utav glittriga highlighters. Och jag tycker liksom inte, den är inte helt vansinnigt glittrig om man säger. Den ser ju otroligt beaming ut. Och det tror jag att ni har sett på de små swatchesarna som har varit tidigare. Så superfina, verkligen. Och jag är så glad att de är bra. Jag älskar när ens favoritmärke håller den standarden som man hoppas att de ska hålla. För det här är ju saker liksom, I'm very impressed. Jag tycker att det är jättefint. Superbra, jag är supernöjd. I would 100% buy again. Och jag kommer 100% att köpa fler färger. Kanske inte på bronsen, för den var så bra färg på mig. Men rouge-sticket, most definitely. Om jag känner mig själv så kommer jag säkert köpa fler bronsfärger också. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort att trycka tummen upp om du verkligen gillar den, så att jag vet vad ni tycker om. Lämna gärna kommentarer, är ni sugna på att köpa? Tycker ni att de är för dyra? What do you think? Let me know. Tack så mycket för att ni tittade. Ha en bra dag. Hejdå!